Sådär, duschat och klart, ombytt, voila. Shh, den är inte utan nu. Den kommer dock att släppas, det är bra, jag är nöjd. Nu åker vi vidare till Johan, jag hoppas verkligen att han har lite kaffe färdigt för att det behöver jag, annars går jag nog in i väggen. Då så, duschat och klart som sagt. Let's go to Johan. Ska vi se hur fan man vill lösa detta då, ut i stormen, kom igen då! On! Grejen! Oh, aj! Blåser det natt eller? Hör du mig eller? Är det du som är grabben eller? Är det du som är grabben? Tjena grabben! Åh, titta! Ursäkta, lite halvdåliga vinklar och halvdåligt ljud. Det är trångt. Vi bor i världens sämsta land rent klimatmässigt. Så det blåser, nej jag är säkert inte ens. Hallå. What's up? Det är kallt. Kväder. Förstår du? Här är det. Ah, jag kan inte ens hålla i väsk. Ska du ta den? Nej. Kolla! Fuck you! Men den ska vi inte ha. Fy fan. Okej! Okay. Alright! Slarvpelle. Nu är vi tillbaka Johan. Vad fan svär du över? Vi skulle filma nu. Här. Ja men jag är inte klar än. Vad ska vi göra? Vart? Det blåser. Ja. Vad gör du? Jag vill ha något att dricka, okej? Okay? Varför är du stressad och sur? För att solen går ner snart. Jag har väntat på dig i 3 timmar. Ska jag ta något? Vi kan ta det fick och pack och dra. Ja, jag tar gimbalen och drar. Oh jävlar. Oh fuck! Oh fuck! Oops. Oops. Hej, hej, hej. Uff, blåsigt. Blåsigt värre. Kallt. Fin skugga. Solen på väg ner. Det är inte bra, då får man skynda. Oj, jag har glömt låsa bilen. Det är inte bra. Åh, äntligen. Vad gör han? Dörren är låst, den låser sig självt, men han har 2 andra lås som måste låsa också. Snacka om orolig gubbe. Look at that sign. Look at that sign. Vad gör han? What's up? Tjena. Tjena. Fan vad grejer har du bilen. Jag vet. Ah, pizzeria bakom oss. Pizzabil bakom oss. När han kör pizza. It's fucking recording time. Men jag tänkte att vi ska hämta McDoug. Ja. Då går solen ner. Jag vill ta bilder här. På vadå? Nej. Jaha. Var annars? Här. Tack. Tjena. Smutsig ruta. Ja men allt är smutsigt. Hur ska man kunna göra? Vad är det för mening att tvätta då? För att det regnar om 2 timmar igen. Ha? Yeah. Sorry. Sorry for that. Här har en bussfil också, där kan du filma. Uddevallas enda bussfil. 100 meter. Så jävla onödigt. Kan du förklara den eller? Vad gör den för nytta?
Där åker bussen. Kan de inte åka där ändå? Nej. Jävla dumt. Gud förbannat billiga öva. Det är en som ska gå över där fram. Så hur många bilar är vi? Och någon stress. Ett tiotal, nej, oj jävlar, det är ju bakom också ett tjugotal bilar. Nej men vi står här och väntar, det är en som ska gå över. Miljömedvetet. Jävlar vad han slänger sig. Ja, grann typ. Åh! Vad händer? Du ska inte in här, nej. Hela rally. Uff, rally. Solen är där. Ja där. Men hade vi åkt ut för 3 timmar sedan som vi sa? Ja. Då hade solen varit där. Ja, det var det. Åh, ja, nu är det meningslöst. Vad ska du göra då? Jag filmar den där. vi befinner oss just nu på Skeppsviken i Uddevalla. Ser man på Skeppsviken eller i Skeppsviken? Nej, på Skeppsviken. Ingen aning. Det är ju en vik, så vi är ju i viken. Mm. Men vi är på Skeppsviken, brukar man väl ändå säga. Ja. Och vi har, så solen är ju framme och ser lite blått på himlen för en gångs skull. Så att vi tänkte avnjuta en fridfull och härlig promenad och skjuta lite fina b-rolls och sånt i det vackra vädret vi har. Mm. Det gör vi. Så det ska vi göra nu. Det går ut. Får kameran hänga med. Jättetråkigt är det att vara vid vattnet lite grann. Det är inte alls kul faktiskt med vatten. Att se mig i mobilen nu. Men kommer den inte stanna liksom? Nej, kommer det påverka ljudet tror du? Nej, det tror jag. De här är jättelösa. Men det är ju bara en ratt när man får ju. Fan vad god jag är. Har du någonting mer in mind eller ska jag byta dig mot Oscar och åka och fika? Alltså du menar så? Ja, det är ju det får du göra vad du vill. Tack. Men ska vi göra så? Ja, det är så jävla ledsen. Ja, då gör vi så. Snackes. Beställa. Fucking MacWatch-vin här nu igen. Tjena. Jag ska försöka att inte bara filma på överkroppen. Eller underkroppen menar jag. Tror du Johan är här? Skulle han vara här? Ja, just det. Det sa jag inte. Nej, det sa du inte. Johan har snyggare. Ska jag verkligen filma här nu? Det är lite skämmigt att gå och filma här tycker jag. Det är lite pinsamt att gå och filma, men det är vårt yrke nu för tiden. Sup. Gör det. Ska du säga något? Vad gör du? Hej, jag vloggar. Ja, ser du detta? Bra, hej. Tjena. Vi ska möta din lillebror. Vad sa du? Vi ska möta din lillebror och dricka kaffe. Jaha, trevligt. Just det. Elite Club Boy. Kalla. Är du snygg Erik? Ja. Välkommen till vloggen snygg Erik. Tack. Tjena. Där är du igen. Jag igen. Kul. Och kameraman. Jag kan vara med. Hittar du något? Morotsmuffins också.
fucking fatty. Ska du ha en cream cheese bagel? Nej. Varför ska du inte ha en cream cheese bagel? Jag filmar inte min kod här. Tack. Nej då. Koden typ. Smyger du så bra. Gör det. Hejdå. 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 Kommer du på bil? Tjena. Ja. Tja. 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 Är det du som är grabbarna? Ska du beställa kaffe? Det går säkert att göra någon cool B-rulle. With no book burnings of church sermons, I serve currents, my words burn like a dirt furnace. Confusion leads and anguish sells, but this music succeeds where even language fails to convey. Free, honest expression is a problem, trying to get people to acknowledge progression. My goal is to leave a lasting iconic impression, control the crowds like demonic possession. Vart står ni parkerade då? Nej. Närmast. Ja, kort. Härligt. See you later, Kjell och Gitter. Ja, det är bra, vi ses sen. Snackes. Tjena. Nu åker vi och filmar bilar. Filmar fortfarande? Ja, nu åker vi och filmar bilar. Säg nu snackes. Åker vi och filmar bilar. Snackes! Snackes.